So we meet again. Bra. Chululu. Kära barn. Halv skumt ställe att träffas på, eller? Tycker du? Vi är hela tiden. Den här platsen har sina fördelar. Det är vårt kontor. Starkt jobbat alltså. Ja, du undrar varför vi möttes här. Det är bara att fälla på. Kom igen, kom igen. Det är festa idag alltså. Vi ska dra iväg till Cali-butiken, Cali Roots, och ha en liten smyglyssning av nya Nack-skivan. Ursäkta, man bara fråga så får man ta en bild? Big fan. Fan vad trevligt, vi älskar fans. Kan vi inte bara köra alla? Fan vad gosigt. Ja, men vi kör en kram, det är grymt. Kärlek åt folket. Ja, grymt. Tack så mycket. Tack, Ni kör riktiga gangsterposer alltså. Först plankar vi och sen sätter vi klistermärken. No! Nej, det är det. Ja, kör! Tja! Det är de här alltså. Du var snabb på att bjuda in henne till festen och berätta. Jag var inte snabb någonstans, men det är man inte alltid. Jag såg hennes resväska, jag tänkte snabbare än så. Jag tänkte hon är redan på väg ut från landet. Säkert har stått på gång, så det är ingen idé. Ska vi till NK:s nu? Ja, det blir en snabb vända där. Jag har inte varit här på 15 år. Här ser det lite sport ut. Street till och med, det känns... Hej, kolla, om jag inte vill springa, men ändå på Göteborg, var det då? Hur länge sedan var det man köpte på såna här? Ja, det var länge sedan. Ska jag köpa på såna här bara för att köpa på såna här? Men ser så jävla stora ut. De har blivit större. Skitklumpiga. Ser som fucking buffalos. Varför har Gary satt sig fina för mig? Jag vill också att man blommar som Ferdinand, bara fuck. Jag skulle kunna fucka med dem här. Ja, de här är lätt. Jag tar också ett par nu. Du är helt över min spellista, så det är det. Fan vad humbold, fan vad snällt. Såklart, det är därför vi är här. Märk. Vi kommer aldrig komma fram till spriten. Jodå. Förresten, Nike, jag vill ha sponsor av Nike. Det är de jag vill ha sponsor av egentligen. Det går att fixa. Fixa? Om man är Kanye West. Om man är näkonin bara, då får man riktigt på mig. Ska jag klippa båda bara? Kan du kolla om du har de här också, 44,5? Ja. Och de blå också i 44 då, de här. De här 44 hade jag den där, och sen 44,5 hade jag den där. 45 var den där. Jag tror inte det, men jag kan inte kolla igen. Okej, vi har fått in en del, men vi borde få in mer nu i höst. Vi väntar på rätt rejäl leverans. Och jag hittar inte gasellen, tyvärr. Alltså, shit, det här med att köpa skor, det var inte ens värsta. Ser det ut som jag testade första gången? Säg till mig, ser det ut som jag testade? Backhanden, precis backhanden då. Ser du? Make it rain on them niggas, make it rain on them niggas. Ha en bra dag. Detsamma. Jag får inte bara det. Hur är läget? Det är bra. Nice, man. Det finns solstolar och allting. De visste att vi skulle komma. Jag trodde det här skulle börja sex. Tänk om det har börjat och ingen är. Hej, förstår du? Vattnet min strupe så vackert. Jag lovar, jag är fan den första som är med och firar den grejen. Näken. Näkish. Skål. Shalom. Shalom. Det som blir godast är att bara hälla typ ljummen, vad heter det, Jack Daniels. That's it. Så svep. Han. Näk hit, näk dit. Så du menar. Från hela mitt hjärta, tack alla som kom hit ikväll. Det känns skit. Fint för mig att se alla människor som har dykt upp här idag och bara se att alla backar hela konceptet, och jag är bara skitglad att få spela den här skivan för alla som är här helt enkelt. Så ha kul! Är du fortfarande bra på festen? Det är agile. Brorsans skiva gör succé. Men du är inte där ju. Jo, jag kom precis över med det. Vi är där mentalt. Plus att det är fett med alla människor som har kommit. För deras ansikten har inte sett sen jag var untouched, förstår du? På riktigt också. Så här, jag tror så här, vi har kickat till fem turer här nu. Så jag tror vi snurrar untouched upp den här, så går vi in i 5 minuter. Och sen går vi ut om 5-10 minuter igen. Jag träffar Mange Schmidt och helt plötsligt hade en NK-påse i handen, förstår man här. Har du ett backgammonspel också? Vi ska gå vidare och fira att Näke släpper sin platta och
även om det bara är Näken som släpper sin platta så är han ju liksom limmad ihop med Nimi. Nej! Så att vi ska käka lite middag och fira den grejen helt enkelt. På vägen så måste jag köpa cigg. Såg jag en jättebra film också. Ja, vad såg ni då? Hope Springs. Vad handlar den om? Den handlar om hur det kan vara gift i 31 år. Jag har gift honom i 42. Det är starkt måste jag säga. Det är inte många i Sverige som har gift. Nej. Det är sant. Du vet, om det inte fungerar... Det är pappa förstår jag. Ja, det är min pappa. Hej pappa. Tjena. Nimo heter jag. Theo Klapp. Och vem är du? Nimo heter jag. Nej, jag är inte din son. Ja, du ville det. Men du, vem är du ifrån? Hej, Thomas heter jag. Ja, varför fotar du då? Nej, men jag följer den här killen lite idag bara. Han går bara efter mig. Varför gör han det för? Vi gör en liten film. Ja, var kommer det någonstans sen då? Det kommer komma för internet. Internet? Ja. En film om... Är det Stureplans Sosa? Ja, exakt. The Scent of a Woman. Förlåt? Ja, alltså filmer och internet och The Scent of a Woman. Och är du är inte svensk, eller? Jo. Fast det låter, fast det bryter. Jag har ju inte tillgång till internet. Nej. Ursäkta. Jo. Men du använder det inte. Va? Jo, det gör jag. Du har tillgång. Då undrar jag, hur kommer jag in och ser den här filmen då? Kingsizemagazine.se. Ja. King size magazine. Okay, thank you. Vi bockar du. Bye bye. Allra mjukast. Have a nice evening. Ja, you too. Ah! Anna Mekale Sutkari. Ava meren tuolla puolen jossakin on maa. Wow, vilken kväll. Kommer du ihåg den tiden? Som man kunde räkna inomhus. Du kommer inte ihåg det. Alltså. Nej, sluta nu. Vadå? Hej! Gick jag för långt? Ja. Du är död. Direkt, vi är på fina kvarter nu. Fina kvarter. Lyssna, kvarteren är vad vi gör omkring. Joshua har ringt mig 100 gånger. Kan du ringa honom? Jag kan. Hörru, jag går in och fortsätter jobba på Nack Daniels där inne. Vad händer Joshua? Var är du någonstans? Var är du? Jag kommer från det blåa vita landet. I Sumpan? Ja. Alltså lyssna, vad gör du i Sumpan? Vi är på... Vad... PAO. På PAO Company. Okej då. Östermalmstorg. Ska vi ta där? Nej, vi är här. Kom, vad är det med dig? Kom. Vi har väntat på dig fett länge alltså. Ungefär hela mitt liv. Avi! Avi! Kom då, kom hit! Den är 22 och 19. Förstår du hur vi ser ut halvhjärna på kvällen? Jag måste dra hem. Thomas måste dra hem. Läggers borde dra hem. Vi ses nästa gång.